Vi är tillbaka här nu på Mocco Café där vi ska ha sms-roulette med Katrin Schulman. Här är då... Nej, vänta nu. Först ska vi berätta hur det går till. Mm. Så här är det. Du har massor med sms här. Meddelanden som jag har skrivit. Du måste dra tre av de här. Ska du skicka iväg dem till personer som jag säger, alltså nummer 17 eller sådär i din telefonbok, så måste du göra Måste du filma ditt finger? Får de här tre försöken så har de ett veto och säger nej, den kan inte jag skicka till, och då får de välja, då väljer jag ett nytt nummer. Men det kommer inte hända. Det kommer inte hända, nej. För du är så kaxig sådär. Alltså, tre sms ska iväg. Okej, okay, då är det bara att du väljer. Ska jag ta en i taget eller? Ja, en i taget, och så läser du högt vad det står för någonting. Vad står det? Det är skitbra. Jag gör inte press under juli månad och sedan till samma mottagare. Ledsen, skickade fel. Skulle till en idiot på Expressen. Ja, det är jobbigt att skicka. Nej, det är roligt. Det är roligt, okej. Okay, ja. Alltså, det här ska till nummer 12 i din telefonbok. 12? Alltså två sms. Jag gör inte press under juli månad. Och sen till samma mottagare. Ledsen, skickade fel. Skulle till en idiot på Expressen. Mm. Vem är det? Andreas Taub. Andreas Taub, som är din bästa kompis man. Ja. Ja, kul. Ja, det är väl lite pinsamt, är inte det? Nej. Det är okej. Det är okej. Då skickar du det. Först skickar du. Jag gör inte press. Under juli månad. Mm. Ja, då skickar du iväg den. Och sen skickar du då till Andreas Taub, som är din frus, din bästa kompis man. Så skickar du igen då till samma person. Yeah. Ledsen, skickade fel, skulle till en idiot på Expressen. Skickade fel, skulle till, nej fan, skulle till en idiot, det finns inte min telefon på, idiot, jo, på Expressen. Bra, kör vi igen, om du får svar så får du läsa upp det också, kör vi nya, varsågod. Han kommer tro att jag har tappat det. Sålde av lite aktier idag. Några tips på vad jag kan göra med 280,000 kronor. Ja, det är inte så kul. Det ska till och med 17, nej, 18. 18? Mm. Och nu... Har du fått svar? Ja, vad skriver jag? Okej. Okej, utropstecken svarar han bara. På det första semestern. Jag har ingen press under juli månad. Nej, okay. Jag tror han fattar så här. Okej, okay, hon skickar fel. Den jävla tönten. Vad sa du? 18? 18. Nej, men skämt. Men vadå, det är ingen fusk här va? Säg nu, högt. Var? Anna Schneider. Det är en kompis det, va? Mm. Hon är modell, är hon inte det? Mm. Okej, okay. Och då skriver du alltså. Sålde av lite aktier igår. Idag, sålde av lite aktier idag. Några tips på vad jag kan göra av 280,000 kronor. Sålde av lite aktier idag. Har du något tips på vad jag kan göra med 280,000 kronor. 280. Det är lite skrytigt det där kan man säga. Är inte det? Mm. 2 miljoner. 280,000 kronor. Mm. Ingen kram. Nej, ingenting. Mm. Bra. Nummer tre då. Vänta till Anna Schneider. Nej, det är inte så farligt alltså. Inte? Är det du som går runt och snackar skit om mig? Den är inte så rolig.
Den är inte rolig. Den ska till nummer 29. Nu vet du räknar högt. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29. Ari. Ari, vem är det? Ariella. Det är en kompis där. Ja. Mm. Vad var det jag ska skriva? Åh oh, nej. Är det du som går runt och snäger skit med? Är det du som går? Oj. Går runt och snackar skit. Och stackaren kommer ju svara på en gång. Bara, är det du som går runt och snackar skit? Mm. Vet du vad du slapp då? Den här släppte du. Så trött på alla osanna skriverier om mig i media. Och den där släppte du. Ger du mig 2500 kronor ex moms så bloggar jag om dig och din verksamhet. Fy fan. Ja, bra. Hörni, bra jobbat. Det var det. Tack ska du ha. Det var trevligt. Ses. Ha det bra. Hej. Vinka nu.